Backkameran var väldigt snyggt gjort. Det finns tre olika backkameror som man kan använda. Det är samma backkamera, men tre olika lägen kan man väl kalla det. Det är en som är lite smalare, en som är vanlig standardkamera. Sen finns det en som är vidsträckt. Det underlättar väldigt mycket när man ska backa, så vi får se om jag klarar det. På andra transportbilar, det finns en vinkel och that's it. Men här får man välja beroende på hur man står parkerad. Den är oerhört hjälpsam när man ska backa.